Nej. Vissa är gladare än andra, säger jag. Vi kommer då ha gått igenom, räknat ut poängen på varje gren. Och så har vi räknat ut snittet. Och det lag med bäst snitt får då 10 poäng på grenen. Det lag med näst bäst får 8 poäng. Så på racet, där ska man alltså nå ett snitt som möjligt. Mitt lag här är sitt på 1 minut och 26 sekunder. Mitt lag 1,50. Och sen hade vi den bästa bilföraren också, och det var Ulf. Yeah. Sen har ni också kört lite basket, och där ska man ha så högt som möjligt och man ska få in så många bollar som möjligt. Mitt lag hade snitt på 354. Och mitt lag 288. Ja! Herregud! Anders, som är bäst av alla! Wow! Ni har dessutom skjutit lite banditer. Mitt lag hade ett snitt på 35 och där ska man ha för ett snitt. Och mitt lag 39. Ja! Ja! Det bästa med 53 träffar gick till Göran. Snyggt! Oj, Göran! Det var Morgan egentligen. Det var Morgan som hade. 56. Nej, det tar vi imorgon. Skitsamma. Det var rätt låg i alla fall. Så, och tjuren har också ridit. Där ska man ha högt snitt. Och mitt lag är snitt på 21 sekunder. Och mitt lag 19 sekunder. Fan! Bra, man känner alla. Bäst på 20 med 33 sekunder gick till Göran. Snyggt! Det var våra dagar. Fast egentligen var det Morgan. Nej, jag är redan på Göran. Vem är vår dags Göran? Och ni har då också ridit hästarna. Och där ska man ha lågt snitt och man ska vara jättesnabb. Så mitt lag här är snitt på 61,91. Och mitt lag 63. Och den bästa där av allihopa var då Anders. Oj. Man märker mig som bokat. Ja, exakt. Exakt. Och om ni är inte med så ligger då placeringen på att lag nummer 1 som gick med mig vann med 48 poäng. Och lag nummer 2. Det var roligt då. Det var roligt. Ja. Och så får ni även denna poäng pokal av eran chef här. Grattis! Ja, det var en jävligt snabb. Jag förtjänar lite, Martin. Alla förtjänar lite på. Ja. Herregud. Ja. Du tar en gruppbild. Men inte du, kan inte vara med. Samlas på den sidan då.